Till en ny vlogg och dag nummer 2 här på Palma i Mallorca. Jag och mamma har precis smörjt in oss med solkräm och fått på oss lite strandkläder och ska nu gå till stranden. Men mamma, vi ska ha med oss någonting att käka, va? Ja. För att vi käkade ju sallad, eller grönsakerna där igår, och den lunchen hamnade på 360 kronor och det var bara grönsaker, så vi bara okej, vi kan inte äta på strandrestaurangen varje dag, så att vi har faktiskt kvar lite från igår, det ni såg att vi käkade. Så att jag tänkte att vi kunde ha med oss de här majskolvarna. Och i den här burken så har vi så här potatisklyftor och lite av grillspetten kvar också. Sen kanske man kan ta med apelsin. Ja. Ska vi dela på henne eller ska vi ha varsin? Vi tar varsin. Jag tar den i taget. Mm. Så. Och så ska vi ha majskakor. Det är jäkligt torrt i och för sig, men det är nice. Papper eller? Papper. Det är så kladdiga. Och biten. Jo, mamma. Ja. Så, nu tror jag faktiskt att vi är ganska redo att åka till stranden. See you there. Hola. Oj, sorry. Sorry. It was concentrated. It wasn't my purpose to scare you. No, don't worry. Calamayor beach. Så, nu är vi tillbaka på stranden igen. Jag råkade ju skrämma taxichauffören när vi kom in. Han satt och läste och jag bara, hola! Eller jag lät ju inte så, men han blev rädd i alla fall. Så du är framme på stranden, vi var inne och köpte vatten. Och sen har jag köpt en sån här sun protector för läpparna. För att jag vet inte, det kändes igår som att det enda stället jag fick någon sol på kändes som att det var läpparna, för det var bara de som sved. Så att nu är de skyddade med. Och nu ska vi bara hitta en plats som vi vill chilla på. Där borta är det inte så mycket folk. Helt underbart. Kan det bli bättre? Nej, det kan det inte. Ska du doppa det då? Ja. Bra, det var lite bättre än igår. Men det är inte lika kallt som igår. Det är inte det? Nej, fast det är fortfarande kallt. Nej. Jo. Doppa dig då, hallå. Man får inte gå och fega som du gör. Ja, hon är ju inte snabb. Hur långt ska du gå egentligen? Det blir ju inte ens djupare, mamma. Jag är inte riktigt redo. Okej. Okay. 1, 2, 3. Skämtar du eller? Hoppa i då. Men doppa dig då. Varför går det så långsamt, mamma? Du blev badkruka idag. Det var ju varmare, sa vi precis. Ja, men jag vet inte. Jag är mer upphettad nu. Det är varmare nu. Oh. Men gör det nu bara. Det där kommer du ångra. Den där är ful att göra. Man får inte skvätta. Det där kommer du ångra. Lägg av nu. Doppa dig nu, mamma. Okej, jag doppar mig. Nu är klockan 2 och vi har varit här sedan klockan 11, så vi har varit här ganska många timmar nu, eller typ 3 timmar. Och vi bara njuter, det är mycket varmare idag än vad det var igår, för igår blåste det väldigt mycket, men idag är det ganska vindstilla, så att det blir rätt varmt när man ligger och solar. Men jag har det härligt och jag har lyssnat på podcast under hela tiden, så att jag har lyssnat dels på Matilda och Andreas, den här Var femte kvinna. Och jag börjar gråta för det är så hemskt, men nyttigt kanske. Och sen så nu ligger jag och lyssnar på P3 dokumentär Kumlafallet, och den är också väldigt hemsk, men tycker sånt, det kan vara bra att lyssna på hemskheter ibland också, så att man liksom får en uppfattning om verkligheten, att det inte kanske är så vackert hela tiden. Men det är skitsamma, för att nu har mamma dukat upp här så att vi ska äta våra majskolvar från igår och lite frukt, grönsaker och fortsätta njuta av det här. Nice.
från ena stället till det andra. Nu är vi inte längre på stranden plötsligt. Det har bara gått en halvtimme sen. För jag sa, tror jag, jag sa klockan var 3 sist. Det är 2. Vad sa jag klockan var? Ja, jag sa att jag har för mig att jag sa att klockan var 2 sist vi hördes. Och nu är klockan 14:28. Så det har alltså gått typ 30 minuter sedan vi hördes sist. Och nu är vi faktiskt hemma igen vid lägenheten. Och vi tänkte att vi skulle sola här istället. Så att... det finns en pool här också, så att vi kommer bada i poolen istället för havet. Ska vi ligga och sola här. Och så har vi med oss ut här lite jordgubbar från igår. Och den här. För att jag tycker typ inte så mycket om läsk längre. Jag gjorde det förut, jag drack typ Pepsi hela tiden. Men sen fick jag sån avsmak för det, så att jag har inte druckit läsk på typ 3 månader säkert. Men förutom den här gången när jag, mamma och Tilde provade den här Ginger Pepsi Max. Men här i Spanien så finns den här Pepsi Max Cherry. Och den är så, så god. Så att vi köpte faktiskt 4 såna här burkar igår som vi ska ha här på semester. Så vi ska typ bara njuta av det här hemma på uteplatsen här helt enkelt. Och det är ganska varmt här om man jämför med stranden. Så att nu när man åkte hem hit så kändes det mest så här: why did we do this? Men det är väl härligt det med. Var poolvattnet varmt? Det var varmare i poolen än i havet. Men var det varmare? Det badade mycket kan man säga. Ja, här var det inte riktigt lika kallt faktiskt. Jag gav upp solen lite innan mig, klockan är 4:30 nu och jag lägger här ute själv nu sen typ klockan 4. Och jag har flyttat mig därifrån hela vägen hit nu. Och ni ser att nu är det skugga på halva så att, och sen tar ju marken slut där. Så att solen håller ju verkligen på att försvinna bakom huset här bak nu. Så att jag tror jag också ska gå in. Men jag har ingen nyckel utan den är mamma. Så att jag vet inte hur jag ska komma in för hon svarar inte på telefon. Men jag tror att det räcker med sol för mig idag då. Men jag ska försöka få tag på mamma igen och så ska jag gå in till lägenheten och duscha av mig det här klor och saltvattnet. Hej! Har du hårinpackning i håret? Fint! Nu är klockan snart 7:30 och nu är vi ute som ni ser här vid hamnen. Och det här är alltså på väg in till stan för vi ska gå ut och käka middag nu. Och vi vet inte vart vi ska käka, vi kan gå samtidigt tror jag. Vi vet inte riktigt vart vi ska käka än, för att tidigare när jag har varit här, då har jag och Jesper självklart ätit på restaurang. Men sist jag var här, det är maj förra året, och jag blev vegan i juni förra året. Så sist, jag har alltså aldrig varit här när jag har varit vegan. Och därför vet jag ju heller inga bra ställen, för att jag har ju aldrig ätit veganskost när jag var här. Så att nu är liksom, vårt mission nu är ju då att hitta bra... ett bra ställe där vi kan käka vegansk mat helt enkelt. Och det vet man ju aldrig hur det ska gå. Hur länge man måste liksom gå för att hitta en sån restaurang. Eller om vi hittar den på första försöket liksom. Eller åtminstone någon som har veganska alternativ. Ja, men, ja, men vi vill ju inte hitta någon vegan, helt vegansk restaurang kanske. Men jag har den här, oj, jag har den här appen Happy Cow. Och där kan man kryssa i om man liksom där det ligger närliggande. Och det finns ju vissa så här helt veganska restauranger här. Men det är mer sådana här lunchställen, typ så här take away. Och det, vi vill ju sitta på en lite finare ställe kanske. För att vi har ju klätt upp oss lite. Så att här är mamma. Hon är jättefin, titta vad fin hon är. Hon är verkligen somrig. Ja. Hon har på sig, den här är faktiskt ny. Den här tycker jag är fin med sådana här ärmar. Och den är från Sara, den köpte vi i veckan. Ja. Och jag har på mig den här toppen som ni såg. Jag har ju redan berättat att vart allting är ifrån i min packa med mig video. Och den här kjolen som vi köpte på River Island sist vi var där. Och sen en stickad tröja om det skulle bli kallt sen på kvällen när vi ska hem. Men just nu är det faktiskt rätt behagligt. Det är väl typ 20 grader eller så. Ja. Härligt. Ja. Man känner sig ju lite så här när man har legat i solen hela dagen och sådär. Man kanske kan få lite frossa lite sen. Ja, jag hoppas inte det för att jag känner inte mig det minsta bränd eller någonting. Oj, här är de hundkurs. Det är jättebra. Men nu ska jag lägga ner er och så ska vi vandra vidare. Vi har gått en liten stund och vi har kommit till, alltså jag och Jesper, vi har 2 favoritrestauranger som vi brukar gå på här. Och den ena är den här, Cappuccino, och den andra är Hard Rock Café. Och vi såg så här på, de har en liten så här meny utanför, det såg ut som att det fanns lite veganska grejer här på Cappuccino. Så vi ska faktiskt gå in här. Vad är mest glömt?
Vad är mäsklum för något? Men vad hittar du det? Alltså på den här, nu säger jag en salada mediterrana. Det vet jag inte. Men jag tror faktiskt att jag ska ta den. Då kanske du ska ta den där mackan och prova. Nej, men jag tror också att du har en salada. Ska vi ta det båda två då? Ja, jag tycker den verkar god. Nu har vi fått vår mat och vi tog precis samma. Och det här är en... Det stod på menyn så här 100% organic sallad, så är det liksom med olika salladsblad, så är det quinoa, rödbeta och lite sånt där, jag vet inte exakt, men bara massa grönsaker. Så det, och så fick man så här lite olivolja till bara så att man kan sprinkla på, eftersom att jag inte äter sån här kodressing. Det här blir jättebra, var det gott? Jag tror, det var jättegott, jag vet inte vad den här röran är för något. Men det är quinoa. Att... Det är quinoa, men alltså, det måste smaka citron. Men det är väl, de har väl haft citron i quinoa. Mm. Oh, och så är det soltorkade tomater, det älskar jag. Och avokado, det är bästa. Alltså det tyckte röran var jättegott. Och det var jättegott. Mm. Ja, och så är det kikärtor också, titta. Det är avokado, quinoa och kikärtor. Gott. Så, nu är vi hemma och vi har tvättat bort ögonsminket och satt på oss mysiga kläder. Och jag sitter här vid datorn och håller på och fixar och gör ordning för morgondagens blogginlägg som kommer upp. För att jag försöker lägga upp i alla fall 3 inlägg om dagen nu hela veckan som jag är här. Direktlänk finns i min profil. Och just nu, medan jag gör det, så har mamma gjort ordning här med... lite kiwis och mörk choklad. Så det ska bli gott. Dock så mår jag lite illa. Ni vet ju att jag har lite problem med illamående. Så att jag är inte jättesugen. Men det kanske förhoppningsvis går över om en stund. Så att jag tänkte att jag skulle avsluta vloggen nu. För jag känner mig inte riktigt på topp. Och nu ska jag bara sitta och jobba i typ någon timme. Innan vi ska sova. För nu är klockan snart 11 på kvällen. Och dagens fråga idag kommer bli, för att jag la upp, det var idag den här Packa med mig-videon kom upp. Och i den videon så berättade jag vart alla plagg var ifrån, förutom de kläderna jag själv hade på mig. Och då har det varit många som har frågat, både så här på Instagram direkt och på i kommentarer och på YouTube i kommentarer, om vart den blåa stickade tröjan jag hade på mig var ifrån. Och den hade jag ju på mig, nej, jag hade inte på mig den nog när jag pratade med er, men jag hade den under armen nu när vi skulle gå hem för att jag inte skulle frysa på kvällen. Och den är i alla fall från Gina Tricot. Och det fick bli dagens fråga idag. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var bra, och i så fall får ni jättegärna lämna en tumme upp. Och så ses vi igen i nästa video. Så till dess, ha det bäst. Hejdå.